Moment 5! Ni har börjat gå igång! Ska vi äta kvarteras alltså till? Jag har prövat på kvarteras. Ska vi hälsa Hej! Hej! Ja! Hej gubbar! Ställ dig alla! Ja, så man kan ju gå i. Men det är med pepia. Det är det. Ja, det är det. Det är med jazz. Blåsa man. Yay! Loppsen är fra, jag tror man har haft lopp. Och fra kommande. Ja. Man får sitta på fingrarna med ett konfliktskatt och så säger det bara då. Det är inte så mycket. Hej!